Ja. Ja, det spelar ju nästan av. Jag har lagt min far. Det är dåligt start det där. Det mosar på honom. En anonym urna är allt som finns kvar. Nästan 12, va? Av den som förstod mig Ja, sikta 12. när jag var till besvär. Trots all den kärlek fanns jag ej där. 62 på 2.39, det kommer nog förbättra. Jag önskar jag stannat, jag skulle blivit kvar. Den sista stunden, det borde varit jag och min far. 60 fots tid på 1.7, så att... Han lärde mig växter och dess namn på latin. Det är en annan bild. Om fideikommiss och om bourgeoisie. Det här är ju Andreas Elfsson. Men följde mig gärna in i glamrockens land. Där har vi. Tog del av min kunskap om engelska band. Allt från Joe Strummer till Johnny Marr stod på agendan. Då det var jag och min far. Jag saknar en humor som var en sigill. Den som la grunden för att jag finns till. Som präglat min uppväxt ända fram till idag. Som gjort att min son är densamma som jag. Jag fann aldrig modet till att säga adjö. Trodde nog aldrig att du kunde dö. Cirkeln ska slutas, det har jag kvar. Vi ska enas i jorden, jag och min far. Cirkeln ska slutas, det har jag kvar. Vi ska enas i jorden, jag och min far. Och 16.50 på Hellberg. Det ser ut som en massa. En anonym urna är allt som finns kvar. Av den som förstod mig när jag var till besvär.